besökt av länsman och präst. Och kan ni nu tänka och tro vad I vill, så får I nog höra att gästar till. För är där en söja två eller tre som gärna vill dansa och leka och le, så kan ni nog visa de dansar som bäst när de kan få leka och dansa med gäst. Och leke och le, så kan vi nog lite i danser som vet, när vi kan få leke och